Hej och välkomna. Och förlåt om det är lite suddigt. Men jag hade tänkt att visa hur jag brickade foten. Det gick till så här att när jag skulle rida så var hästen rädd för vattnet. Och då liksom gick hästen åt sidan. Alltså innan, vi kan säga innanför vattnet. Och då så fastnade jag i staketet och med foten bara vreds bakåt. Och sen så kunde jag inte gå på den så... En kille fick bära in mig till stallet och så fick jag linda den och sen när jag kom hem så var den helt svullen. Och förlåt. Ja, men i alla fall, jag hade också tänkt berätta att jag idag fick ett bestishalsband av Lovisa. Det står för Forever här och så står det Best Friends på mitt. Om du säger. Ja, men i alla fall så såg de ut. Och ja, det är sådana Best Friends Forever. Det finns inte tyvärr i Sverige, men det finns i andra länder. Och just idag hade jag tänkt berätta att, eller inte att, men alltså hur jag har gått på min semester. För jag har varit i Spanien. Och... Först hade vi precis kommit till Spanien, så jag har inte kunnat berätta det, men vi har köpt en lägenhet där. Vi köpte den med mina farmor och farfar. Och då så flyttade vi dit, alltså inte flyttade på det viset, men vi flyttade på semester. Och då var vi där 3 veckor. Och vi badade, vi gick till affärer. Vi åt kvällsmat ute och sen sista dagen kändes det bara typ, suck, måste vi åka hem redan. Nej, men det var i alla fall jätteroligt där. Man fick bada, liksom göra vad man vill på i lägenheten. Ja, och ja, det var det jag hade tänkt berätta idag. Jag berättade sen lite. Sen har jag tänkt berätta vad jag har för ridsaker, men just nu är jag inte hemma. Ja, hej då!